Men du, Hanna, var är vi och vad gör vi här egentligen? Ja, vi är här på Skeppsholmen på Statens konstråd. I ett rum som kallas verkstaden. Ja, här presenterar vi ibland kollektioner som vi har gjort för olika statliga myndigheter. En samling konst som är för deras lokaler. Precis, det där kollektioner eller vad konstkollektioner är som vi i vårt yrke hela tiden kan slänga ur oss som en självklarhet. Det är ju inte självklart för alla vad det är egentligen. Det är ju en samling konst som är liksom anpassad både i relation till varandra, både över tid, det vill säga det kan vara gamla verk och det kan vara nyförvärv. Som dessutom då ska fungera bra i lokalerna och med den verksamhet och personal som är i lokalerna. Ja, och vi försöker eftersträva en dynamik mellan verken, att det finns allt från skulptur till foto, alla sorters konst, olika tider, olika konstnärskap. Ja, jämför det, eller det lyckas man inte alltid med, det kan bero på hur det har samlats över tid, men vi eftersträvar en liksom mångfald, jämställd kollektion så att många delar tas upp, och även när det gäller nyförvärv att vi siktar väldigt mycket så. Ja, och det handlar ju om att konst, det ska ju representera den konst som görs i landet i någon mån. Och någonstans i det här har vi också förstått att vi jobbar med det och vi är då konstkonsulter. Men den här specifika konsten som är en konstkollektion är ju till en specifik konstkollektion som är intressant att visa. Dels för att det fanns tillfälle, oftast så producerar vi dem och så ska de ut direkt. Plus att det är väldigt intressant för en allmänhet att få se, för det här ska ju till regeringskansliets lokaler. Och där ska man väl kanske komma ihåg att det finns ju vi får ju ofta frågan, vad vill politikerna ha för konst nu? Liksom. Men det är inte riktigt så det går till, utan dels så förser vi ju hela regeringskansliet med konst. Och det handlar att det inte bara är politiker som är nej, där? Nej, precis. Det handlar om politiker, tjänstemän och alla besökare som kommer och kommer på olika möten. Och det är ju en strid ström av människor. Så det kan vara både en myndighet som vill träffa sin handläggare till exempel, eller det kan vara ett statsbesök, eller det finns många personer som har anledning att besöka regeringskansliet, så det är en ström av människor och inte särskilt slutet. Det är roligt, man försöker tänka vilka som besöker dem. Och så är det ju mycket i vårt uppdrag att man är ute på så otroligt många olika myndigheter. Jag brukar se det som att jag har liksom hamnat i någon slags kvarsittning, måste lära mig samhällskunskap flera gånger om, även fast jag har gått ut grundskolan, så man är runt i alla olika myndigheter och förstår, ja, finns det en sån myndighet? Jag menar, vi har ju liksom, det kan ju vara från kriminalvården i Haparanda till ambassaden i Aten över universitetet i Jönköping, så att det kan ju vara liksom sån himla spännvidd på uppdragen. Och vävtapetskorridorer på något litet arbetsförmedlingskontor eller ja, men då väldigt representativa lokaler. Det är väldigt skilt. Och väldigt mycket olika människor vi träffar hela tiden, och få en inblick i de här verksamheterna, det är ju som en liten bieffekt. Väldigt, väldigt intressant och roligt. Och nästan för att det ska funka med att få fram intressant konst. Dels har vi ju vårt eget motstånd, ja, dels vad vi har för så att säga egen syn på urvalsprocessen, men också vad vi har för samling av konst som vi får stöta och blöta lite mot deras önskemål och då vår syn. Så har vi ju även, för att komplicera till det här ytterligare, och vi nämnde alla de här mångfaldsaspekterna, jämlikhet, spridning, så har vi ju också, vad ska man säga, något som jag tycker är väldigt intressant, och det är de här nationella kulturpolitiska målen som man också kan ta hjälp av som en del av vårt och alla myndigheters uppdrag att eftersträva. Där det liksom uttalas hur konsten ska vara en utmanande kraft med yttrandefriheten som grund. Med den här kollektionen som vi sitter i nu. Som vi sitter i nu, eller vi sitter ju bara i en liten del av den. Ja, vi försökte räkna ut någon viss
hur stor del, men det hamnade på matematiken, sen blev det ändå bara en bråkdel så att säga. Det här är vissa utvalda verk av de som vi tillför. Det förekommer också omplaceringar och det vi har jobbar också på det här projektet med Regeringskansliet tillsammans med Moderna Museet och Nationalmuseum. Så att vi tillför alla verk, men vi försöker få dem att de här verken att ingå i samma kollektion, att prata med varandra, att, det liksom, att vi ser sammanhang och länkar. Och vi har ju utgått ganska mycket som tema ifrån någon slags natur och kultur. Människan. Kultur och natur, ja. Har vi pratat ja, så mycket om. Precis. Ja, men det här verket av Jonas Liveröd, det är ju ganska spektakulärt. Det är ju en jacka med väldigt mycket fina påhäng. Ja, det leder väl tankarna mest till någon slags livrustkammarens... Liverödskammaren. Men jag tycker att det är roligt att det plockar upp lite. Här har vi med en bit tyg till exempel. Och den känns ju liksom... När vi såg det här och så hittade vi... Dels att vi vet att vi har... De är inte med på den här utställningen, men det, till det här så kommer det vara några små grafiska blad, Olle Bertling. Så vi har några grafiska blad av Olle Bertling som på något sätt, det korresponderar ju, kan ju snarare säga att det här tyget antagligen är inspirerat av Olle Bertling än tvärtom. Och sen så finns det ju också det här verket av Marie-Louise Ekman, Bergenstråle. Hette hon då när hon gjorde det här. Ett äldre verk då helt enkelt. Där har vi också en liten Bertling-flört, vilket ju ofta är i Marie-Louise bilder. Precis, det är Mondrian. Det Mondrian här kommer på andra hållet. Så den tyckte vi var rolig ihop med, och de kommer att hänga tillsammans. Det finns en koppling också till Chun Li Van Guchs bild här, som är en trappa, lite... Med lite lådor under. De kommer inte alls att hänga ihop, de här verken. Nej, det är bara i den här presentationen. I den här presentationen så kändes den väldigt bra också till det här lite arkitektoniska elementet som också finns i Marie-Louise bild. Sen finns det ju en väldigt rolig övergång också tycker jag, till exempel med Atte Johansson. Ett konstnärskap som inte har varit så lyft tycker jag i Sverige. Men som är rätt så intressant. Jag menar, här pratar vi 60-70-tal. Man ser nästan det är en så här popkonstdel. Och det som vi har presenterat här av henne, det är det här verket. Och sen så har vi ett här borta, Så länge skogen finns. Och de är ju rätt disparata som verk mot varann, men det är samma konstnär. Men i och med det här samarbetet med, i det här fallet, Moderna Museet, då har de även två verk av henne som sitter ihop på något vis sätt, där den ena delen är väldigt snarlik den här, och den andra delen är någon slags, vad ska man säga, fabrikssituation med massa rör och sån här industriestetik som kopplar ihop nästan mer till det andra verket vi presenterar. Så där får man liksom en sån direkt övergång i verket Moderna har mellan de här två verken vi presenterar från henne. Och från skogen så går vi också över till en Bärings lilla målning där som också är någon slags svamp snarast med det här knotiga trädet i något sumpig. Lite mangrove så. Ja. Och vi har ju också Roland Perssons fågel här som finns en enstaka som kommer att sitta ihop med de andra. Precis. Fåglarna som snurrar där borta. Precis. Och vi pratade ju om möten som uppstår här i rummet, men då kan man ju också på plats beskriva möten som kommer finnas med, som till exempel då en Bärings, den här målningen kommer ju sitta i en närhet med Ellen Ek Åkessons, den här skulpturen. Ja, Ellen Ek, hon jobbar med keramik och glas mestadels. Och hon jobbar ju mycket med tematiken skog på olika sätt, och det är ju allt från liksom att förlora sig i John Bauer-skogen till att nästan snöa in i mosslagren och med mikroskopet och hitta formerna i mykorrhizans tillblivelse. Och ett sånt litet
Ett sånt seende finns ju också i de här glasskulpturerna av Barro Levén. Ett konstsamarbete mellan två konstnärer under signaturen Barro Levén. Och där går man ju verkligen in i det här undervattniga, i det massiva glaset. Som man inte vet om det är en vacker undervattensvärld eller om det är några hopknölade Det är ju så, sammansmälta sopor nästan. Ja, det är så fascinerande med glas. För glas har en, det finns en risk med att jobba med glas att det blir så för vackert. Och, ja, kitsch kan det också nå. Och här balanserar de ju väldigt mycket på den gränsen, men jag tycker att de klarar sig bra. Men om man då ser kitsch och tittar på till exempel Haydar Mahdis, det här kakfatet. Det var faktiskt jag som köpte in det för jättemånga år sedan till ett arbetsförmedlingskontor. Men nu har det kommit tillbaka och så ska det ut igen. Då var det just för att jag blev så, ska man säga, kittlad av att det kunde få vara så kitschigt. Och det, var, det kanske inte är lika kitschigt idag, men på den tiden så var man kanske lite mer rädd för kitschuttrycket. Och så att det, man själv förändras ju lite grann också. Nej, men för som Barro Levén, där får man ju också, man får ju gå in rätt så djupt i detalj in i verket, titta nära för att riktigt ta till sig verket. Och så är det ju verkligen med Oskar Furbacken som egentligen på något sätt är ett snabbt seende, är en betongvägg som har en spricka. Det är nästan en monokrom, rätt ointressant om man tittar på det snabbt, men det gäller att få ge det tid. På något sätt... Han förför oss in här i djupet och man kan ju ana först det där lilla ljuset och känna att man vill, vad är det där? Och så tittar man närmare så ser man en grotta som fortsätter längre och längre in. Och här inne kan vi se något som ser ut som lavar och ja, olika grottformationer.